Sveriges natur är fantastisk. Det behöver vi inte bli påminna om. Men kanske har vi inte klart för oss hur olika ansikter den kan ha i olika delar av landet vid olika tider på året. Biologisk mångfald talar alla om idag. Vilka växter och djur utgör vår egen mångfald? Och hur klarar de sig när vi människor hela tiden omformar naturen efter våra behov? Om det är något som utmärkt det svenska landskapet så är det ständig förändring. Under hundratals, för att inte säga tusentals år, har vi påverkat markerna så de ska tjäna våra behov. Vilka arter har hängt med i svängarna och vilka har fått problem? Vilken är vår sanna natur? Att den fortfarande är slösande rik, det har vi bildbevis på, vi som är aktiva naturfotografer. Det finns så mycket att upptäcka runt hörnet fast vi varken har regnskogar eller korallrev. I den här boken har Sveriges främsta naturfotografer samlats för att beskriva vårt land, dess kuster, skogar, åkrar och hagar, vatten och fjäll. Vi visar hur det dansas, jagas och älskas ute i markerna. Och jag, Henrik Ekman, som skrivit texten, har försökt att beskriva hur dagens landskap växt fram, hur naturliga processer och mänsklig verksamhet i ständig dragkamp mellan produktion och naturvård. Vår sanna natur är helt enkelt praktverket du måste läsa.